Hej och god morgon, eller här är det morgon i alla fall, så god tidsenhet. Vi har ett nytt helkroppspass framför oss där vi kommer fokusera på att men det kommer vara mycket liksom sträcka i olika riktningar, så det kommer bli kul. Om du har så kan det vara bra att ha tre olika lätta föremål, inget måste alls, men det kan hjälpa. Men har du inget sånt så strunt i det. Vi kommer jobba genom tre olika supersätt så att säga, där vi kommer växa mellan olika övningar. Så det är lite grann idén med passet. Det kan behöva lite golvyta också. Så jag tänker att vi smyger igång. Vi börjar komma ner till en knäböj. Jag visar lite grann så här på sidan. Och sätter oss så bekvämt som vi känner att vi kan i den här positionen. Sätter händerna i golvet framför oss och lyfter upp rumpan för att sträcka ut lite grann i baksidan av kroppen. Du kan böja, sträcka benen lite grann och försök behålla magen mot låren. Så böj, sträck benen så mycket du kan med de förutsättningarna att magen är kvar och händerna kvar i golvet. Här hänger vi en liten stund innan vi sen sitter ner igen för att krypa framåt med våra händer. Fram till någon slags plankposition, håller där någon sekund innan vi kryper tillbaks till knäböj för att upprepa. Lyfta rumpan upp, hänga framåt en stund. Sträcka ut i baksidan. Sitta ner på huk och krypa framåt. Vi upprepar igen. Lyfter upp. Kanske kommer det lite högre för varje gång. Kryper ut. Det var tre. Vi gör två gånger till. Lyfter upp. Ner, kryper fram. Fyra. En gång till. Lyfter upp. Kommer ner och kryper fram. Kryper tillbaka. Jättebra. Skaka loss lite grann för det behövs. Och sedan kommer ni och ligger hela vägen ner på magen. Där. Så vi kommer ner, ligger på magen, armarna ut som ett kors. Och vi tar här vårt vänster ben och tänker att vi ska sträcka det över kroppen mot vår höger hand. Så vi lyfter upp och roterar. Försök hålla kvar motsatt axel, den kommer att släppa. Men sträva mot att hålla kvar den. Och hitta ner golvet någonstans med handen. Och så gör vi på andra sidan. Lyft och vrid. Så hitta ner golvet någonstans. Så nära hand du kan, men det kan vara längre ner. Och sträva mot att hålla kvar motsatt axel. Som sagt, den kommer förmodligen släppa. Men tänk att det sker så sent som möjligt. Så jag försöker hålla kvar och hålla kvar. Och så glider den upp lite grann. Men jag pressar den ändå neråt. Så jobba bara vidare här, sida till sida, för att få en skön twist i ryggen. Och vi tar en till åt vardera håll. Och efter det kommer vi upp. Och skaka loss lite grann. Snyggt jobbat. Jag blir lite små, mjuka och varma i kroppen. Nu ska vi härifrån göra nästan likadant som vi gjorde med den här vridningen över. Men vi försöker göra det i en armhävning. Så det kan se ut ungefär så här. Vi kör på tårna, kommer ner och hittar den här skorpion-twisten och pressar upp. Är det tungt så kommer vi komma ner på knäna och göra likadant. Vi siktar på att göra tre åt vardera sida. Jag ska nog lägga den här framför mig igen. Så tre åt vardera sida. På tå eller på knä. Så jag kollar armbågarna tätt. Och vi gör oss redo. Kommer ner. Och vrid. Så jag hittar golvet någonstans. Kommer tillbaks. Pressar upp. Det var en. Ner. Twist. Två. Tre. Fyra.
hålla armbågarna tätt, men jag lutar inte mot dem. Det var något i ett varje, tror jag. Vi gör en bonus till åt vardera sida. Bara för att det är kul. Bra kämpat. Skaka loss. Kom upp och stå. Nu kan du behöva de här tre föremålen som vi har. Tanken är vi ska placera dem i tre olika riktningar framåt, sida sida, ståendes på ett ben. Så härifrån vill jag sträcka mig fram, lägga den, inte kasta den, så mjukt ner så långt fram jag kan och komma upp. Så du kan göra det med mitt första föremål. Har du inget föremål, sträck dig och nudda marken så långt fram du kan. Vi sträcker sedan åt sidan, så långt bort du kan, placera bollen. Och så åt andra sidan, så benet går bakom, stödjer benet, så kvar på ett ben, nu ska jag plocka upp dem igen. Har du inga föremål, nudda i marken, precis som tidigare. Så lugnt och kontrollerat. Stå kvar på ett ben. Har du nu fått upp alla föremålen, gör vi det en gång till på det här benet. Så vi får öva lite balans och kontroll. Och lite benstyrka. Nu har du lagt ut alla tre, så ska du upp igen. Jättebra. När du har kommit upp med dem, skaka loss lite igen. Byt ben. Vi gör samma sak där. Så två gånger ska föremålen ut och in. Alternativt nudda golvet då fyra gånger i varje riktning. Kom ner djupt, böj på stödjebenet och sträck det fria benet i motsatt riktning för att kunna balansera. Och kom upp mellan varje gång. Nu har jag plockat upp dem igen, nu ska jag lägga ut dem på nytt. Ett varv till här. Håll fokus. Och när du har plockat upp dina föremål eller nuddat marken så är vi klara för nu. Skaka loss, lägg bort föremålen. Och vi ska tillbaks till armhävningarna. Ett varv till på skorpionarmhävningar och placera ut bollar, eller föremål. Så vi gör oss redo. Hittar in i vårt plankposition. Kommer ner. Och twist. Och upp. En. Kom ihåg, kom du på knäna. Om det behövs. Två åt varje håll. Vi gör en till. Vill göra en extra så är det helt okej. Och vila. Skaka loss lite grann. Och vi kommer upp och står på nytt. Med eller utan jongleringsbollar. Och sen skulle jag showa lite grann så tappar jag. Så. Stå på ett ben och placera ut föremålen på nytt. De ska ut och in. Två gånger har du inget lägga ut så ska handen nudda golvet fyra gånger. Upp mellan varje gång och ner på nytt. Jobba med foten för att kolla balans. Ska vi se upp skulle jag. Jättebra. Nu ska jag lägga ut dem på nytt. Sista varvet.
Ingen stress. Långsamt och kontrollerat. Bra, när du har plockat upp och lagt ut. Lagt ut och plockat upp två gånger på det benet. Så byter vi till det andra. Samma grej här. Sträck dig så långt du kan utan att kasta iväg den, för då kan du inte plocka upp den igen. Nu ska de ut för mig en gång till. Jag vet inte hur det ligger till för dig. När du har kommit upp efter att det placerat ut, plockat upp två gånger, så är du klar. Skaka loss. Och vi kommer ner på marken på nytt. Två nya övningar som vi ska göra två varv. Jag kan visa här så får du en liten chans att vila. På alla fyra, klicka in ett tår, släpper knäna. Alternativ 1. Hand och knä nuddar diagonalt och sätter ner mjukt och ljudlöst. Så det här är idén. Alternativ 2. Sträcker armar och ben framåt på diagonalen. Så sträcker ut och kommer in. Varannan sida. Alternativ 3. Sträcker dem så långt du kan åt vardera sida och kommer ihop. Och det här gör vi 5 gånger på varje arm och ben, varje sida. 10 totalt. Okej? Okay? Så välj din variant och vi startar. Så inga knän i marken. Lyft och kom ihop. Håll knät nära marken. Rör dig mjukt och ljudlöst. 3. Så håll dig stabil. 4. 5. 6. Så ingen brådska här heller. Sträck ut. Pausa någon sekund innan du kommer ihop. 7. 8. 9. Och 10. När du har gjort dina 10 repetitioner, kom ner på rygg. Härifrån. Ett enbens höftlyft. Där jag vill ha ett ben fritt, ett ben i marken. Armarna som lite stöd. Jag vill lyfta upp. Det här fria benet ska nu sträcka sig. Så jag har vänster ben i luften, ska du sträcka sig åt vänster. Så långt du kan, samtidigt som jag lyfter upp höft. Och kommer tillbaka upp och växlar gärna med höften fortfarande uppe. Så ett ben upp. Och det var en blomma. Lite grann sådär då. Och sträcker så långt som du kan. Även här. 5 på vardera sida. Så lyft upp. Ett höftlyft. Släpp ett ben. Vrid dig åt samma håll. Rakt ben undan marken lätt. Kommer tillbaka. Och kommer ner. Det var en. Höften uppe hela tiden om det går. 2. Så spänn. Rumpan för att skjuta upp höft. Använd armar lite grann som stöd när du twistar i sidled. Sju. Håll upp det här nu. Håll upp höften.
8, en till åt varje håll. Och 10. Och när du gjort dem är du klar. Vila en liten stund. Vi ska sedan tillbaka runt till alla fyra och göra om den övningen. Så välj samma variant. Antingen nudda hand mot knä, sträcka ut framåt eller sträcka ut åt sidan. Inga knän i marken. Och vi gör oss redo. Och vi kör. Så sträck ut. Kom in. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta, en till ett varje håll. Nio, sista gången. Håll det stabilt. 10. Och vila. Kom tillbaka ner på rygg. Liten förändring här. Vi börjar på samma sätt som tidigare. Höftlyft upp, släpper ett ben. Sträcker det så jag vänster ben, sträcker det åt vänster. Men nu vill jag börja rulla över vänster axel för att komma tillbaka och komma upp. Sen sträcka upp höger ben, komma ner åt höger, sätta ner foten, börja rulla över höger axel och komma tillbaka. Så jag kan visa från det här hållet. Och känns det här knepigt så fortsätt med samma variant som tidigare. Men om jag börjar rulla över vänster axel så går min höger hand över mig för att sen komma tillbaka och kom upp. Så jag tror jag fortsätter visa på det här hållet. Så kör vi. Fem åt varje sida. Höftlyft upp. Sträcker upp vänster ben. Sträcker vänster ben åt vänster. Börjar rulla över vänster axel. Höger hand kommer över oss. För att komma tillbaka. Och komma upp vänster ben rakt upp. Innan vi sätter ner. Det var en. Liten håll åt höger. Två. Fortsätt så här. Tre. Fyra. Håll upp höften hela tiden om det går. Fem. En till åt varje håll. Och när du gjort dem så kommer vi ner och kanske skaka loss lite grann. Jättebra jobbat. Skönt helkroppspass. Jag känner mig väldigt mjuk och rörlig i hela kroppen. Jag vet inte hur det är för dig, men förhoppningsvis samma. Det var allt för det här passet. Superbra jobbat. En applåd. Och jag hoppas att vi syns på nästa pass. Hej då!